skogen alla tomtegubbar. Tomtegubbar bor i stugor gjorda av små stubbar. Av små Passa. Stubbar. Pappa! Vad är det här med lille? Jo, alltså det är det här med julen, va? Det är ju inte julen som står för dörren, det är ju julen som står för dörren. Ja, men det är ju samma sak det. Nej, va? Det är inte julen som snurrar, utan det är julen som man firar. Ja, om det snurrar eller om man firar, det är ju nästan samma Nej, sak. Nej, det är en väldig skillnad, det är för julen den firar man med tomtar och granen och jul. Ja, jag har gjort fel då. Ja, detta kan vi inte ha, så kan du? Vi inte ha... Nej, vi... Då gör vi så här, Hebbe, då tar du den, och så tar du den andra så, och så gör pappa på det här sättet så. Ja, pappa. Och så sätter pappa upp denna på det sättet så. Och när pappa har gjort det så är allting klart. Ja, nu. Ja, ja nu. Så ja. Ska det vara. Jag med dig. Då kan vi sätta igång. Varsågoda. Här kommer det. Herkules! Upp och hoppa! Ska vi jobba? Morgon, Herkules! Pappa! Vad är det nu då? Det är fel med hästen! Vadå? Jag tror han är sjuk, han vill inte resa sig upp! Har du dyttat till honom? Ja, jag visst, jag har dyttat till honom. Han reser sig ändå hos ögonen. De är stängda. Har han inte öppnat ögonen? Tror du något allvarligt, Hebbe? Alldeles svettig han också. Svettig? Svettig? Då är han sjuk. Herbert, hämta filtar. Filtar! Hämta filtar! Vi måste lägga filtar på honom. Filtar, Herbert. Filtar! Pappa, tror du något allvarligt? Nu tar vi det här lugnt, Herbert. Lugnt bara. Pappa. Stanna där. Han har ju svettats förut ofta. Det har ju hänt många gånger förut. Det har inte varit någon farligt då. Det är klart han blir frisk. Det kan inte vara något allvarligt. Eller? Det är nog bäst att vi skickar bud efter veterinären. Han ligger där inne men han vill inte gå upp. Alldeles dyblöt var det också. Ja, men vi har lagt filtar på honom. Ja, herrarna väntar här ute så länge. Det är inte bättre av att du går fram och tillbaka på det där sättet. Nej, men... Du bara sliter ut skorna. Men han har varit inne en bra stund nu. Han måste veta vad det är nu. Ja, vi kan ingenting göra i alla fall. Han är i goda händer. Gå in och ta dig en kopp varm choklad. Ta dig en kopp varm choklad? Är det enda du har att säga när hästen är allvarligt sjuk? Ja, det lugnar nerverna. Helt. Lugna nerverna? Det är ju din lösning på alla problem. Ta en kopp varm choklad. Du säger jämt, jag får ju jämt varm choklad. Ja, men jag bryter armen på 10 ställen, gå in och ta en kopp varm choklad. Sömnlöshet, snuva, hosta när jag ramlar ner i mönda och så. När en tjej hade gjort slut, gå in och ta en kopp varm choklad. Jag vill inte ha någon varm choklad! Nu ska du inte ta det på det sättet, Herbert. Gå in och ta dig en kopp varm choklad.
det tack vare pappas varma goda choklad som vi har denna varma goda stämningen i det här huset. Alltså, farsan. Ja? Händer det hästen någonting så är det du som har personligt ansvar för det. Har jag personligt ansvar för det? Just du. Det är ju hål i stalltaket där ute. Ja. Men varje gång det regnar så öser det fossar vatten ner på hästen. Kan du inte undra på att han blir sjuk? Och nu gjorde du rent sist där ute. Rent? Jag har gjort rent i varenda dag. Vad tror du veterinären tänker när han kommer in där nu? Och får se all gammal halm och skit som ligger inne. Om jag var han så skulle jag svimma av direkt. Jag gör rent i det stallet varenda då. Jag sopar det stallgolvet så väl att jag skulle till och med kunna äta mitt middagsmål på det golvet. Ja, du, utan tallrik. Du, ja. Ja. Men inte hästen. Du kan inte anklaga mig på det sättet här. Jag älskar Herkules. Oh, jag tycker så mycket om den hästen. Ja, det är tack vare min varma omtanke som den hästen lever vidare. Han skulle inte se ut sån idag om inte jag hade varit. Men du... Du har varit elak emot honom. Som du har kallat honom vid öknamn och skällt på honom. Kommer du ihåg den gången när du sa till honom att din late dromedar, sa du? Har jag aldrig sagt. Det sa du, jag stod bredvid och tittade på honom. Det så ledsen när han slog ner ögonen. Har jag aldrig sagt. Du sa din late dromedar, sa du. Förresten, du vet inte vad dromedar är för något. Vet inte jag. Nej. En dromedar, det är en sån här med en puckel. Ja, när du har redet på den har den två. Tyckte du att det var sköjigt, va? Det har du kallat honom för också. Kamel har du sagt till henne. Hästar glömmer inte sånt, så du. Herkules, han har hästminne, han. Han glömmer inga oförrätter. Det är så med djur, förstår du, att de känner på sig om de är omtyckta, så du. Aha. Mina loppor till exempel in i sängar där. De skulle aldrig ha en tanke på att flytta på sig så länge jag är det. Vad pratar du för dumheter? Jag älskar den hästen lika mycket som du gör. Jag ska tala om för dig att jag behandlar honom med kärlek och respekt. Kärlek och respekt? Ja. Tänk på den tiden när jag hade hand om honom. Vadå? Vi var ett stiligt par. Tänk, jag rökte honom. Jag rökte honom så väl. Jag höll på en hel timme varje morgon. Han var så blank så jag kunde spegla med honom. Och jag flätade svansen på honom. Han fick två små skära rosetter. En bakom varje öra hade han små söta rosetter. Ja, men det är ju faktiskt så att hästen ska ju samla lump och skrot. Han ska inte gå på maskerad. Han kände på sig då att han var en fin häst. Han bar huvudet så högt. Han travade som en liten herrgårdsfröken när han travade fram. Och där satt jag då på kuskbocken på den nymålade kärran och saluterade med piskan. När vi körde in på Allégata så stannade folk. De tittade på oss, vinkade åt oss, gjorde de det. Men pappa, du små pratar... ungar som kastade blommor framför vagnen och neg när vi körde förbi. Du snackar om hästen som han var mannekäng. Ja, han är nästan mannekäng. Nästan vad mannekäng. Tror du han skulle säga? Han är ju svår att väcka klockan 7 på morgonen när jag kommer. Ja. Vad tror du han skulle säga om jag kommer 5:30 med bostekam och papillotter och bara krölla upp svansen på han? Han skulle bli vansinnig sparkat in med häcken som flyger upp på dasstaket. Det skulle du sätta, tycker jag. Jag ska säga dig att du tycker inte om den hästen. Men det gör jag. Herkules, han har nästan tappat lusten att leva vidare tack vare den behandling som du gett honom. Vad pratar du för dumheter? Jag älskar alla hästen lika mycket som du. Det gör du inte. Nej. Dessutom, han måste ju bli frisk. Vi är ju beroende av hästen, farsan. Utan häst så går ju firman i konkurs här. Min framtid kommer rasa ut. Jag sitter en nära 40-års man och är helt beroende av hur han mår där ute i den gamla hästkraken. Stackars häst. Jag tar det på det sättet, Herbert. Ta dig en liten kopp varm choklad här. Det är veterinären. Ja, du får öppna. Pappa, jag vågar inte. Jag öppnar inte. Du får öppna, Herbert. Han kan komma med beskedet vad det är med honom. Tänk om... Det klarar inte pappa med sina dåliga nerver. Tänk om Herkules inte finns. Du får inte säga så här. Gå upp, pappa. Gå då. Ja, pappa ska ta sig samman. Nej! Vet du vem som har kommit hälsa på oss, Hebbe? Käringar i tanten i mjölkaffären är här.
Varsågod och stig in. Tackar. Herbert sitter i köket där han... Vi är så ledsna i hemmet idag. Ja, god dag Herbert. God dag. Jag hörde just om hästen. Ja. Det är inte klokt. Hur är det jul och allting? Det var vicevärden på 12:an som berättade för mig när han var inne och handlade i morse. Alltså, ja. Är det så dåligt med Herkules? Mycket sämre. Mycket sämre. Det är riktigt dåligt, han Svensson. Riktigt dåligt. Men vad tråkigt. Veterinären inne hos honom, han kan inte säga exakt vad det är. Det kan vara kvarkar, lite galopperande. Är det smittsamt? Är det? Oj, oj, oj. Ja, det är så smittsamt. Oj, då kan du inte ut och jobba idag då. Nej, jag kan inte köra den idag. Jag kan inte köra den imorgon heller. Nej, vi kommer att gå i konkurs, han Svensson. Nej, men kära herre. Oj, oj, oj. Oj. Min lilla fröken Svensson har en kopp varm choklad. Nej tack, jag ska inte stanna. Jag bara tänkte det att nu när Herbert inte kunde åka ut och samla ihop rump och skrot så jag kunde sätta upp en lapp i affären. Ja tack, det vore förfärligt. Om att de som har något skräp som de inte behöver och, ja, men jag hoppas att ni inte tar illa. Nej, vi tar inte illa upp. Nej, nu när ni inte kan åka ut och när Herkules är sjuk. Ja, jag tänkte att det kunde komma väl till pass. Ja, det kan det. Jag hade själv lite grann liggande som jag inte behöver. Nej, men det var snällt. Om det kan vara till någon hjälp. Ni kan väl alltid sälja det vidare? Ja, det var snällt, han sen sa. Ja, var jättesnällt. Men man ska väl hjälpa varandra, inte tack sant? Så mycket. Ja, det var ingenting, det var ingenting. Vad väger det? Det väger väl en 12,5 kilo tycker jag. 12,5. Då ska ta Svensson och 35 spänn. Nej. Plussla inte gärna 20 kronor. Nej, jag ska väl inga pengar. För det. Så, men kära någon, tack så mycket. Ja, då sätter jag väl upp den där lappen i affären. Oh, kalsonger, Herbert, ja, överst. Ska du se det att det är många här i Haga som passar på att rensa sina vinstkontor. Nu när de ska ta ner ljusakerna, ja, så kan de komma hit och sälja sin lump och skrot. Alltid kan ni väl få ihop ett vagnslass eller två, det. Även om Herkules är sjuk. Men nu får vi bara hoppas en sak, att Herkules snart blir frisk. Tack snälla, Tom Svensson. Ja, då tackar jag för det. Tack ska ni ha. Tack. Inga dåliga textilvaror tanten i mjölkaffären har stoppat ner i säcken. Har du sett va? Ett par damkalsonger. Helt felfria. Precis som nya. Får vi en tia för en tia? Vad sa? Ja. Bra, jättefint. Kolla. Ja. 15 spänn. Nej, inte på det huvudet. Men på ett riktigt huvud kan man få 25 kronor för den. 25 kronor. Hebbe, är det en guldgruva? En guldgruva! Pappa har världens idé. Vadå? Vi skulle få det bekvämt och bra och tjäna på det. Om Herkules i fortsättningen var lite sjuk istället för frisk. Hur kan du bara säga något sånt? Herre, lyssna på pappa här nu. Tanten i mjölkaffären sätter upp en lapp i skyltfönstret att Herkules är sjuk. Ja. Och att vi kan inte komma och hämta grejerna. Ja. Och folk kommer till oss istället. För de tycker synd om hästen, tycker synd om dig, tycker synd om mig. Och så kommer de till, och så betalar vi och så är det allting okej. Okay. Så slipper vi åka och hämta grejerna. Så vi kan ligga och dra oss på morgnarna, ja, vet du? Ja visst, du kan ligga till 10-12 på dagen. Men pappa kan ligga till 12-2-3. Ja, man kan 4. Inte göra så, nej det går inte. Jo, det kan man visst, det är fullt ärligt och redbart, ja, Ebbe. Vi lurar ingen. Du menar, jag slipper åka ut i det här? Ja visst. Det är ju sjuk. Ja, han är ju sjuk. Han är lite. Får man kliva på? Ja, varsågod och stig på veterinären, han är välkommen. Det är kallt ute idag. Jag har klämt till ordentligt. Säg mig, ni har möjligtvis inget starkt att dricka. Om vi har. Vad sägs om en liten kopp varm choklad? Ja, tack. Så kallt är det inte, tack. Hur är det med honom? Förlåt, vem? Hästen. Hästen, naturligtvis. Hästen, ja. Han är frisk som en nötkärna. Frisk? Visst. Det kan han inte vara. Han ska vara sjuk. Nej, han är trött. Lite sjuk. Han är bara trött. Ja visst, han ligger där och sover. Ja, antagligen hade han svårt för att somna igår kväll. Han var alldeles utmattad förmodligen. Slädfärden. Jaha, du. Men du sa till mig att hästen svettades. Du sa att han var görvåt. Ja, det var du. Han också. Då ljög du för pappa. Du ska inte ljuga för pappa. Ja, men hästen var blöt, men det var regnvatten. Bara för att du inte har lagat hålet i taket. Tänk hur många gånger ska jag köta på det av det? Har inte hört mig. Mina herrar. Allt han behöver nu är lite sömn. Nej. Jo, visst. Och så imorgon kan du ta häst och vagn ut och jobba precis som vanligt. Och han pigg och kry igen imorgon bitti. Redan imorgon bitti? Ja. Det stämmer ju inte alls det här. Alltså, det går ju inte. Han ska inte vara frisk. Så med en gång. Han kanske behöver vila sig ett par veckor. Ja, men han behöver inte. Kan man sjukskriva honom 14 dagar? Halv sjukskrivning med rätt att vistas uppe. Ja, men herr Karlsson.
Hästen är frisk och kan börja arbeta imorgon. Ni ska inte komma här och förstöra våra affärer. Nu är det massor med folk på gården och prylar och håller med sig. Vinströjningen har börjat. Det är det allt jag sagt. Ett ord till Kärringa mjölkaffären och på 2 minuter vet hela Haga om det. Nu ska jag säga honom en sak. Att när han går härifrån om en stund så ska han inte knysta ett ord om att hästen är frisk. Fattar han? Jag menar, har man inget sagt så har man inget ljuget. Och jag var tydlig nog, herr... Doktorn. Ja, herr veterinären då? Ja, men vi kan inte göra så här. Hästen är ju frisk. Det vet inte om dem. Det vet inget om det. Om jag var som ni så skulle jag ta och laga hålet i stalltaket. Ja, i annat fall kan det ju hända att hästen blir sjuk. Ja, på riktigt. På riktigt, ja. Det värsta är att han har liksom tappat lusten att leva vidare. Och det är så sorgligt så det är inte klokt. Nästa. Det är så sorgligt som att han... Hallå, alltså, det är du, Peter. Vad har du på axeln? Jag har ett däck. 50 kronor kan jag väl få. Det har gått 200 mil. Nej. Nu är det inte som det ska vara i huvudet 50 kronor. För det du ska få lite femma. Du ska få lite... Du fattar väl att du inte kan få mer än en femma för det där. Det är ju bara... Har du inte 4 stycken ringar? Nej, tyvärr. Jag vet inga bilar som bara har ett hjul. Man kan inte sälja någonting sånt. I lite femma ska du få. Finns ju inget mönster kvar på det. Nej, då behåller jag det själv. Du ska inte vara sån emot mig när du vet vilken olycksdag jag har. Här har jag drabbats av mitt livs största bekymmer. När andra människor väntar på att julafton ska komma och man ska vara glad och lycklig. Och jag är en häst som ligger där fullständigt livligt. Jag har suttit och vakat hos honom hela natten. Hela natten. Och har du suttit och vakat hos en god vän? Då vet du det. I lite femma ska du få för det. Vad ska jag ha det? Ja, det ska du ha. Ta den nu bara och så ställ dig. Alltså det är du, Greta lilla. Vad roligt att få se dig här. Vad många fina saker du har här. Ja, nu rider med Hercules. Det är Silla, det kan bli. Jag har aldrig sett en sån sjuk häst. Det är bara blågor och feber. Jag tror inte ens han kommer att överleva julafton. Vad ska du ha för den här fina grejen? Du kan ta det. Gratis. Jag tar det. Vad du är snäll då, Greta. Kan jag gå in en sista gång och träffa honom? Nej, stanna där du är. Inga besök. Doktorn har sagt han får inte störas. Han ligger på stallgolvet död. Vad var det? Det är ryckningar som de får mot slutet. Det är nog inte långt kvar nu. Och släpp ut hästen så snart som möjligt. En frisk häst blir lätt otålig. Är hästen frisk? Mina pengar då? Ja, Fassan. Så mycket som våran häst får stå ut med, tycker jag att han ska ha medalj. Du ska inte bara ynka och beklaga den där Hercules. Det är mycket värre med din stackars fattige pappa. Jag är ju utskämd för hela Haga nu. Varje människa kommer att peka på mig och säga, där går den där bluffgubben, den där storskojaren, halvgangsten, drullen, den här lurendrejaren Karlsson. Jag kan inte komma och visa mig på gatan. Ungarna kommer att peka finger åt mig. Folk kommer att skriva insändare i tidningen om hästskojaren på skolgatan. Och kan hamna på fängelse för detta. Jag kan få... Pappa, lille, vad ska pappa göra? Ta den, kom varm choklad. Och... Det är gott.